Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi nämna en speciell grej. Det kommer gå till så här. Wolf har fått välja bland hundratals utmaningar. Och sen har han valt ut tre till varje rond. Och Siri ska få välja mellan de tre han har valt ut. Ska hon få göra. Så får vi se vilken Siri väljer. Får vi se. Så det blir någon spännande video. Så nu kör vi igång. Så där, nu kör vi första ronden och jag har lappar här vad Siri har att välja mellan. Så på första ronden har hon olika grejer att välja mellan. Och just det var så här att lapparna satt inte fast, jag har fotat dem. Men mobilen har jag, så jag lägger in bilden här, får ni se vad hon har för alternativ att välja mellan. Men vad heter det, där är min mobil. Så måste jag bara fråga Siri här. Jag ska fråga Siri en siffra mellan 1 till 3 då. Hej Siri, säg en siffra från 1 till 3. Barabam, barabam, barabam. Så svaret är 3 som ni ser på skärmen. Här får jag spela in skärmen. Så svaret är 3, får vi se vad det står på där då. Var? Morfar ska hålla mig i benen sit-ups. Okej, okay, så det är 10 sit-ups. Det var ingen sit-up, säg det inte. Men det är ju fan hopplöst när jag inte har något att ha benen emot. Va? Jag har ju inte här nu. Jag kan inte hålla det. Nej, det var dumt. Släpp mig så, kör jag själv. Två till. Nej, vad jobbigt. Så nu är jag äntligen klar. Ja, men det var väl du inte höll i mig. Nu, okej, okay, nu är det dags för de två. Det får vi se här vad Siri väljer. Från 1 till 3 nu. Ett sån. Vad blir det då? Äta 3 bananer. Men jag hatar bananer, varför här? Du själv vet. Fan! Jag kan äta. 2, 3. Okej, så där ni fick jag banan. Jag vet inte, banan är fan tillräckligt äckligt. Visserligen var det länge sedan jag åt den, men jag får mig det var skitäckligt. Okej, så där nu är det dags för att ta banan. Och det här är äckligt, smakar lika äckligt som det tror jag. En banan. Vi köper 2, det här går inte. Klippa bort. Han hoppar. Det var ett jättebra test. Varför? Du får erkänna att du inte klarar det här. Okej, så där, nu är det omgång 3 och nu måste jag fan klara det. Det finns inget annat på fall. För nu har jag misslyckats på en knappt. Jag klarade den första heller. Hej Siri, välj en siffra från 1 till 3 nu. Svaret är 3. Hugo. Får kasta vattenballonger på mig, får jag han. Du väger det bara. Robin, vad gör du? Vänta, missa. Du klarar alldeles för lätt. Nej! Säg en siffra mellan 1 till 3. Två sån, ni kan se på skärmen. Vad står det på tvåan då?
göra skottkärran baklänges. Nu ska du gå baklänges på händerna. Gå bakåt. Lite! Lite! Men jag var stark, va? Ja, men kommer nu. Det är bara vatten. Det är det. Tack för att ni kollade på denna video. Glöm inte att tumma upp videon och kanske lämna en liten like. Så syns vi nästa gång. Jag håller på att sluta vattenhåll.